what is wrong with me? Nice. Oh, crazy shit, Liebe. Smoke some. Mika, steps. Okay. Jag ska inte ljuga, den biten de gjorde var helt sjukt. Vad är det för jävla bra Lippe? Åh, vad bra. Snyggt, man. Lol. I'm going to sight. Well, he's pushing, he's pushing. Low mid, I'm safe. And if that... Sight, pushing. Står han upp en? Dead. Dead. Han låg, eller? Dead. I gotta push mid. Dead. Car one. I'm fine. Woohoo! Det är inte, han kommer komma till mig här ramp. Du har 1, 2 och 3.